Tack för allt, kungen. Han har ju fått det smeknamnet ett antal gånger, Jan-Ove Waller. Ni hör och ni förstår och ni vet var sympatierna ligger, och det vet Simon också. Bra fåra. Raka vägen. Härlig backhand. Ja, det var världsklass på det slaget. Titta på den igen. Han går direkt på serven och så drar han. Mycket avancerat slag. Och så blockerar han backhand, trycker ner den på Simons backhandsida. Där kommer bra serve. Wow! Där kom en riktigt avancerad serve. Nät ut ut Arvidsson. Fem setbollar för Jan-Ove Waller som servar. Och som behöver setet. Och som vinner det med en lurig serve. 11-8. Åh, vad bra! Han gör det med stil också när han drar in den. Simon, 10 segrar på 22 matcher. Det är hans kvot inför denna den sista omgången i seriespelet. 5-4-10. Bra serve! Raka vägen! Nej, men mamma mia! Är han så här bra fortfarande? Nej. Va? Nej. Vad är det som händer? Jan-Ove Waller, ska du sluta lira? Ska du verkligen göra det som du lirar? Det är fantastiskt. Så är det. Så blir det. 11-6. Att vi ändå kan ge så många möjligheter att vara med på denna Jan-Ove Wallners tack- och avskedsföreställning. Och nu spelar han så fantastiskt bra. Frågan är om han ska bjuda på de här långa duellerna, för de här tar väldigt mycket fysiskt. Ja, jag tror inte att det är något vägvinnande spel, men han vill nog gärna ge publiken lite grann också då. Där hittar han en lucka. Vilken boll. Vilken boll. Hur länge orkar du, Gio? Nej. Simon tar lite god tid på sig. Bra serve. Mycket bra. Att spela raka vägen. Arvidsson kan inte returnera med sin forehand där, utan det blir ett backhandslag. Den serven var bra. Simon visar frustration. Gio vinner duellen. Leder 4 poäng. Det är 5 poäng till seger. 3 poäng skiljer. När den serven ger poäng. Waller har 9-5. 100 stycken set och matchbollar för Jan-Ove Waller. Saken är klar. Jan-Ove Waller har vunnit och besegrar Simon Arvidsson med 3-2 i set. Det är ytterligare en comeback av Gio. Han njuter.
Han njuter och han bjuder på sig själv. Mina damer och herrar, det här är bordtennishistoria. Sista matchen i Jan-Ove Wallnös karriär har inletts på det här viset. En fantastisk som fantastisk. Andreas Törnqvist inte hinner med. Andreas Törnqvist, ja. 26 år gammal. Ursprungligen Växjö. Har också spelat. Jag tror att det är två mästerskap för Sverige. Men vad är det för boll? Den tar på kanten till slut. Utsidan. Det måste ha varit utsidan. Mycket bra duell som Gio vinner. Fin timing i övergången här när han får läget där. Avgör poängen. Åh, vilken sorg! Det är nästan Samsonov-klass på den. Ja, det är det. Oj, oj, oj. Åh, vad överraskande den serven är. Härligt tryck i backhanden. Han trycker in den, liksom skrämmer in bollen. Ja, det är som när han spelade i New Delhi mot Tengyi och Chen Long Kan. Även kinesisk media är på plats. Och signalen, tv-signalen, går även till Kina denna kväll. När Jan-Ove Wallner avslutar sin pingiskarriär. Nej! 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 Vad gör han? Man får inte göra så, Glenn. Man får inte göra så. Det är patenterat, Gio. Bara han kan göra så. Nej, men det är sant. Ja, det är... Nej, jag hittar inte ord längre. Han vinner första set 11-6. Och han bjuder på grejer som vi har sett. Men det är 20 år sedan. Får man applådera som kommentator? Ja, ikväll får vi göra det. Ikväll får vi applådera. Han njuter, tror jag. Nej, men titta på den alltså. Det är nästan som i Aten mot Malin. Mot Malin i Aten, ja. 2004. Ja, det här är en klassisk pingisbild. Du får det här sättet nu. Ja. För ju fler sätt det blir, desto mer talar det för Törnqvist. Får Gio andra sätt, så kan det bli förlust. Svårt att slå backhand på den distansen. Ja. Nu håller han honom där. Så kommer stopp bollen. Och sen till. Nej, han fintar honom. Och han vinner duellen. Jan-Ove Wallner bjuder på pingis i världsklass. En härlig tryckande backhand. Nu spelar han lite på chans. Ja, han genar lite, som vi säger. Ja. Det är ett tecken på att han inte har fulla krafter. Nej. Han behöver inga långa dueller nu. Ja. Han behöver snabba poäng. Ja. Enkla poäng. Centimeter utanför bordet. Bra spel igen utav Törnqvist. Den får han bra. Den är ännu bättre. Och den får han verkligen skruv på. En härlig servretur utav Wallner. Avancerad och så lite tur. Törnqvist i det här läget.
Men jag tror att Gio behöver nästa poäng också. Och han får den. För Törnqvist lyfter sin föran nät och ut. Det är 8 lika. Wallner är tillbaka i matchen. Han var i fel position. Det är 9 lika och han har egen serve, Wallner. Ska han fixa ett femte set? Det är en matchboll för Andreas Törnqvist. Och Jan-Ove Wallners karriär slutar i detta ögonblick. 3-1, 11-9. Andreas Törnqvist har skrivit in sig i den svenska bordtennishistorien. Den som Jan-Ove Wallner har skrivit flest kapitel i.